Hej, jag heter Ola Salo och du lyssnar på P3 Populär. Att det blir just Ola Salo som tar sig an rollen som Jesus i höst när Malmö Opera sätter upp Jesus Christ Superstar. Alltså det känns på något vis så himla självklart. Ja, alltså jag blev kontaktad i höstas av operachefen Lars Tibell och regissören Ronny Danielsson. De ville ha ett möte med mig angående Jesus Christ Superstar. Så vi hade ett möte i september och då förklarade de att de ville göra en uppsättning av Jesus Christ Superstar och de ville hemskt gärna se mig i titelrollen. Och jag sa att jo, men det låter ju väldigt spännande, det måste jag fundera på. Och sen funderade jag på det i flera månader och kom fram till att ja, men det här ska jag göra. Och de bidragande orsakerna till att jag tackade ja till det var ju att vi bestämde oss i The Ark för att ta ett ganska lugnt år under 2008. I och med att 2007 var så oerhört hektiskt. Exakt hur pepp är du nu inför hösten? Jag är väldigt peppad. Jag tycker att det ska bli jätteskoj. Jag tycker att det här är en superkul utmaning. Jag har ju även fått i uppgift att översätta det här verket till svenska, vilket jag tycker är jättespännande. Och det ger mig möjlighet att också få tolka det lite, va? Utifrån mina egna tankar. Var det ett krav från din sida? Det var inte ett krav, utan det var mer ett erbjudande från min sida. Vi kom fram till när vi diskuterade det här att det vore ju häftigare på något sätt att göra det på svenska. Det blir på något sätt lite mer angeläget då och det talar mer direkt till människorna som ser det. Och dessutom så har jag alltid tyckt det är lite smålarvigt med svenska människor som står och sjunger svenska repliker till varandra inför en svensk publik. Det funkar på något sätt i, när man sjunger en rocklåt, va? Men när man helt plötsligt står och sjunger repliker till varandra så blir det lite larvigt. Och därför tyckte jag att nej, men man borde nog försöka göra en översättning. Och så var operan inte så förtjusta i de översättningar som fanns till hands. Och jag trodde att jag kunde göra en bra översättning. Så vi kom överens om att jag skulle ge mig på det här. Och i höst ställer han sig på operascenen i Malmö. Redan nu har han låtit både hår och skägg växa. Allt för att mer gå in i rollen som Jesus. Alltså Jesus är ju en man, en ung man i 30-årsåldern. Som står på toppen av sin karriär. Och han har mycket grubblerier och sådär. Och en massa människor som har åsikter om vad de tycker att han ska vara. Och allt det där kan jag ju känna igen mig i väldigt mycket. Så det är liksom, jag kan säkert hämta väldigt mycket erfarenhet från min egen livssituation till den här rollen. Det är ju ett par månader kvar nu tills premiären. Kommer du låta skägget och håret växa fritt fram till dess? Jag vet inte, det är ju egentligen alldeles tillräckligt långt nu. Men, det är lite härligt buskigt, kanske så här 1,5–2 centimeter. Ja, får se det. För liksom, snart går jag över Jesusgränsen in till liksom Johannes döparen-gränsen eller någonting. Och då blir det ju fel. Då förstår man, då tror folk att jag föreställer Karl Marx eller någon istället. Härligt att så många har samlats här idag för att höra glädjebudskapet om Jesus Kristus. Ja, och budskapet var ju att Ola Salo i höst spelar huvudrollen i Jesus Christ Superstar på Malmö Opera. Och vi var många journalister på plats som ville veta mer om varför det blev just Jesus Christ. Det är nämligen så att Jesus Christ Superstar har varit en otroligt... Det är min absoluta favoritmusikal. Och favorit rockopera. Och jag tror att jag har alltid tänkt så att om jag någon gång ska vara med i en musikaluppsättning igen, då ska det vara Jesus Christ Superstar. Och då ska jag spela Judas, eller Jesus. Vad är det som lockar så mycket med just denna musikalen? Att den är så fruktansvärt bra. Att musiken är så fruktansvärt bra. Och det kombinerat med att det är en av de smartaste framställningarna av passionsberättelsen någonsin, tycker jag. Det är en framställning av Jesus sista vecka i livet, eller sista tiden i Jesu liv, där många av personerna blir väldigt levandegjorda och förståeliga. Framförallt Judas blir väldigt levande och förståelig i den här versionen.
Ja, Ola verkar väl inläst på storyn. Men det kanske inte är så konstigt eftersom att han mer eller mindre har levt med Jesus Christ Superstar sedan 14-årsåldern. Många personer i min ålder har vuxit upp med Jesus Christ Superstar som en självklar del av föräldrarnas skivback. Men så var det inte för mig, i och med att mina föräldrar var ju missionärer i Afrika under hela den perioden. Så att jag upptäckte den här musikalen i en skivback i en second hand affär när jag var 14 år. Så hittade jag den ryska utgåvan. Jesus Kristus Supersvedsta. Jesus Christ Superstar har alltid varit min städskiva. Mm-hmm. Ända sedan jag var 14 år. Så fort jag ska städa så sätter jag alltid på Jesus Christ Superstar och sjunger med. Mm. Så att jag har liksom sjungit alla rollerna i den här musikalen. Någon gång i månaden. Avslöja mina städvanor också. Någon gång i månaden hur länge sedan var det? Jag var 14 år. Det var, avslöja mina dåliga mattekunskaper också. Och min ålder. 16 år.